Ja, hej allihopa. Den här gången tittar vi på Alternators Smug Scream. Det är en alternator som ju säkert många kommer känna igen från kataloger och annat. Det här är den första alternatorsfiguren som tillverkades enligt mina uppgifter och den första alternatorsfiguren jag fick se. Här har ni sån där Ennegon-bok som ni fick med när ni köpte Ennegon-figurer tillbaka i 2004. Sån här klassisk bok, kunde se olika ut. Men nåväl, det var en sån här bok jag såg här för första gången. Så jag tänkte visa er hur han såg ut då. Här har ni då Alternators Smug Scream. Där stod det ju för sig Alternators, men lik förbaskad trodde jag ändå att han var en Ennegon-figur. För jag visste inte om att han var en specifik serie. Han ser lite annorlunda ut här, men det kan ju ha att göra med att de visade upp Binaltech-versionen av han. Om jag inte misstar mig, den ser lite mer metallikfärgad ut. Men i alla fall, här har ni han. Så där såg han ut då. Hela figuren är snyggt detaljerad med olika reklammärken och liknande. Här har man Subaru, här har man Monte Carlo Rally och någon hemsideadress. svrt.com, alltså swrt.com. Ja, ni kan ju kolla in sidan och se om den finns. Där har man Subaru då. Och Firelli och några regnummer. Vet inte riktigt vad det där är för land, men nåja. Och här har man en finsk förares namn, Mäkeen Lindström. Ovanligt. Annars brukar de ofta välja amerikanska eller japanska namn, men det är finskt. Och där står det 2003. Så att jag gissar på att det kan ju ha varit 2003 den här kom. Men jag tror jag inte såg den förrän 2004. Men ja, ni vet ju hur det är. De tar övergångsåren. Det kan ta ett bra tag innan de kommer ut i affären. Eller hinner nå Sverige. Men så att det här var den. Alla då kunde se. Han är så tjusig i Subaru så det inte är sant. Subaru är ju den rallybilsmodell som fångar de flestas ögon. Och det behöver vi inte tjata om direkt. Och det är också en av de få alternatorfigurerna som man kan behålla i originalskick utan att göra den minsta lilla förändring. Eller behöva fara om retro-labels och klistermärken. För den här har sin stil redan färdig. Helhärdig figur. Och där har ni motorrummet. Där hans vapen ligger. Precis som på Asterix Alert. Som jag gjorde tidigare, som är en ommålad version av den här. En version jag faktiskt glömde bort att ta upp när jag gjorde recensioner på Asterix Alert var den andra versionen av den här som är Silver Streak. Som är Blue Streak. Men eftersom att Blue Streak för det mesta var silver och det var bara Diaclone-versionen som hade lite blått på sig. Så gjorde man nämligen så att man döpte om alternatorsmodellen till Silver Streak. Och jag tror man gjorde en Blue Streak-version lite senare. För som alla vet från G1 så var ju Blue Streak silvrig. Han hade inte minsta blå fläck på sig. Det var bara Diaclone-leksaken som hade lite blått på sig. Och Smug Scream om jämför med G1. Så ser han ju inte väldigt lik ut. Men jag tycker så mycket bättre om den här, måste jag ändå säga. Men det är ju en smaksak. Jag menar, modellen är så pass tjusig och eftersom jag har haft den som radiostyrbil så
så, ja, så är väl kärleken redan funnen gammalt tillbaka. Hjulen är precis som på en radiostyrd bil, de går att svänga med. Vilket är väldigt härligt. Inredningen var kanske lite svart för att synas. Men jag kan göra ett försök till. Om jag öppnar dörren så där kanske. Då har man i alla fall en ratt. Spak och ja. Väldigt tjusigt detaljerad insida. Men omöjlig att synas. Och det förändrar att det är en fyradörrars bil också. Ska man jämföra han med andra fordon? Så, ja, han passar väl inte riktigt i Classic. Så därför gör väl att många väljer Classic-versionen. Eller den fula Bay-versionen som finns. Som en ommålad jäs. Den gillar jag inte för 5 öre. Så nu är jag glad över att jag slapp den. Den här är så mycket mer värd än den. Faktiskt den snyggaste smokescreen-versionen måste jag säga. Det är inte ett ommålat bombplan som de gjorde i RID tror jag. Där de hade en sån där bombplan som heter Smokescreen. Jag menar Smokescreen är en Autobot. Känd rallybilsförare, spelare och ja, känd för sina rökridåer. Men han passar väl inte så bra till Classic-samlingen. Så att de som samlar på Classic och Henke kanske letar efter Henke-versionen istället. Men samlar man på Movie så passar han alldeles utmärkt. Då han och Ironhide speglar ändå ganska jämnt stora storlekar. Bortsett från att Ironhide kanske är lite mindre. Men om jag inte misstår mig så är det här en Voyager så den är lite mindre. Eller kanske en Deluxe till och med. Men ni fattar. Men jag tycker om ändå. Speglar. Ganska så. Bra storlekar. Men det är ju en smaksak. Då över till hans förhandling. Här i har man då vapnet som man lätt tar ur. Och fäller upp. Och därmed är den biten klar. Sen hans förhandling är väldigt lätt. Det sköna med Smokescreen också som anledning till som gör att han är den bästa alternatorn som finns där ute. Dels han ser bra ut, han är stabil. Och han kommer inte glappa så där mycket som de flesta andra gör. Så jag skulle verkligen kunna rekommendera han som en första alternator. På sånt här kan man lämna ut det. Ska vi se om jag minns hur man gjorde. Man särar på taket. Särar man han under till. Det är tröskeln jag särar på just nu. Alltså golvtröskeln, sådär. Peggar här. Öppnar man upp där i bagageluckan och så ska man få ut kofångare. Får man ut dem som fötter. Sen börjar man få ut den. Särar man där. Man skapar mitten här. Trycker man ihop golven. Till dit. Fäller in det i golvet så. Fäller in det i golvet så där. Och trycker ihop dem. Och sen tar man och fäller upp stolarna. Så det man gjorde var att man fällde in golvet mot mitten. Så ett tvålmans gade mage. Sen är det egentligen en fråga om att sära på benen. Och få ut dem för att kunna göra något mer. Så det är mera... Rätta upp ben. Och fälla in dörrarna. Sådär. Och sen får man väl hålla på rät och vinkla som man vill.
Och sen har han här under till, nu kommer det här väl inte synas, gissar jag på. Han här under till ett par fötter som sitter här bak i på den här svarta grejen jag håller fingret på just nu. Trycker man fram dem så här bakifrån eller fram, så får han som en häl. Många väljer att strunta i den. Jag väljer att visa den. Det är väldigt svårt att se. Jag hade nog inte kunnat få det att synas ändå. Så, när man har gjort det, rätta till den. Så börjar man göra här uppe. Och då fäller man ut hans så kallade armar. Man särar där. Det sitter på magneter här, två magneter. Sär man på dem. Fäller ut armarna. Händerna kommer garanterat att haka i. Fäller ut dem rakt ut. Och så har man problem med den här magnetpinnen igen. Så man får snurra och hålla på. Och vrida upp armarna. Så här. Så den får man se upp för. Får försöka vrida den så att den inte hamnar i vägen. Och lirka. Det har varit fall då armarna har poppat av, men just på den här har jag lyckats undvika de problemen. Så där. När den delen är klar kan man fälla upp huvudet så här. Här i C3 fäller man upp det så. Närmar sig mot mitten. Fäller dörrarna rakt utåt. Fast det gjorde jag väl tidigare. Om inte så börjar jag väl bli senil. Så. Sen här har man en plopp. Här har man ett intag för ploppen. Så formar man den här. Man drar ner den. Rättar ut benen. Och trycker ihop. Sen tar man midjan och snör runt den. Åt andra hållet. Så nu börjar han se lite mer vettig ut. Taket, det tar man egentligen bara från det till det. Sen sär man på vindrutan. Och tjuff. Och då som en slags avslutning så tar man över huvuden. Huvuden. Man kan fälla upp ett litet lock här. Tjuff. Där har vi det. Och då försöker man linea upp med huvudet. Och så trycker man ner huvudet. Ska vi se. Så. Jaha, det är det som är problemet. Den har lossnat. Så. Den är egentligen lättare, men idag vill den inte. Så. Linear man upp så, och så ska den där bort. Sådär. Hoppas det här kommer med på kameran. Men egentligen, det man gör, man fäller ner huven, så ja, försöker man se till att den här mittengrejen sitter, som just idag var ganska tjurig. Den ska sitta in i ett hål här. Det känns som om mittendelen var lite sned. Jo, så, det var därför det gick så segt för mig. Den hamnade lite snett. Sen håller man bara på och gormar så här. Tag tills man har fått till det. Han är ändå ganska lätt, måste jag säga. Det är bara det att idag så kör man den. Sen har han rörelse i fingrarna, förstås. Han har att pekfingret kan peka rakt utåt. Och de andra fingrarna rör sig samtidigt. Så att han kan peka. Och han kan göra så där. Sen tar man bara vapnet och sätter in någon hand. Finns det en peg här? Finns det ett hål i handen där? Och då peggar man in den så.
Och där har man då smokescreen. Redo för strid. Helt tjusig figur. Tigger den här figuren fett. Trots att den gav mig lite problem under denna recension. Att hitta en tjusigare figur än den här kan vara svårt. Alltså när det gäller alternators, kanske. Dock så är väl inte färgvaret direkt som G1-ans, men jag stör mig faktiskt inte på det, utan jag tycker det är lite mer harmoniskare att ha den i den här färgen. Men det är jag det. Huvudet är ju fortfarande som G1-ans. Så det är ingen förändring det är, för er som undrar. Men nu tycker jag vi jämför han och det. Där har vi då en storleksinförelse. Jag kanske skulle ha valt en annan figur än Mirage, med tanke på att Mirage är ganska vit. Men nu får vi nöja oss med det här. Så ja, i robotform är tyvärr Henke lite väl litet. Men om ni nu skulle ha mycket flis i fickan så kan ni ju alltid storleksinföra han med en väldigt dyr Prime. Där har ni Masterpiece Optimus Prime. Vad ni kan se är att alternatorsfigurerna är väldigt, väldigt, väldigt bra till Masterpiece. De blir härliga komplement till ens Masterpiece-figurer. Och ja, når upp ganska bra ändå. Ja, men nu är det ju så att Prime är ledaren, så det är ju givet att han ska vara större. Tycker jag i alla fall. Nåväl, där ser ni storlekarna på dem. Jag tycker ändå att ska ni bara skaffa en alternatorfigur, måste jag säga att skaffa den här. Jag kan inte rekommendera Smokescreen tillräckligt mycket. Han är en så pass fin figur så att att passa upp och han vore en riktig besvikelse. Och förresten så har Subaru vunnit de flesta lopp. Så en självklar vinnare, hur du än ser på han. Tack för att ni tittade och ha det bra.